Hej hej och hallå! Idag så ska jag visa er hur man kör med Groot. För Groot är ett väldigt OP skin och jag hoppas ni gillar den här videon. Den är väldigt bra, men jag hoppas att du gillar den för att man kan, alltså Groot är så jäkla bra. Man kan bara gömma sig och ingen ser den. Hej då! Nu så är jag bara lite sjuk, men hoppas ni kan stå ut med det ändå. Jag pratar kanske lite krassligt och sånt där, men jag hoppas ni kan stå ut med det. Nu ställer jag mig här. I'm Groot, by the way. I'm Groot. Att du inte såg mig nolla. Ta bort det. Nu skjuter vi ner de här. That's weird. Oh shit! Det var någon där. Groot. Han sämst eller? Surprise. I'm Groot by the way. Oh shit. I'm Groot. Lite närmre. Jag är Groot. Ingen jag tänkte är åt Groot. Jag är Groot. Ah shit. Groot is under attack. Sluta. Jag är Groot. Oh shit. Groot has been spotted. Jag är Groot.
Alltså Groot är så bra alltså. Och en till Groot. Finns bara plats för en Groot. Let's go, let's go. I'm Groot. I'm Groot då. Men äckelrobotar, du förstör. Jag ska vara helt ärlig, tror inte det finns folk här. Inte Tor, men jag fick en guld charge. Alltså jag tittade på att han dog. Ah. Hur vågar du svetta mot mig? I am Groot. Ja, men sluta! Fan vad jag hatar svets. I'm Groot. I am Groot. Jag är lite rädd. Oh. Groot.